Jag har inte stulit, jag har inte tagit droger eller misshandlat någon eller sextrakasserat. Jag har jobbat som vanligt, försökt i alla fall. I 30 år har han jobbat som bibliotekarie i Östersund och i höstas nominerades han till priset som årets serviceperson i kommunen. Men nu hotas Thomas Drugg av avsked för att han inte vill bära den väst eller huvudtröja som biblioteksledningen tagit fram till personalen. Det handlar egentligen inte om tygbitar. Det handlar om ledningens attityd till sin egen personal. Och då har man medvetet valt bort dialog och samförstånd med personalen och istället valt att köra över alla. Men biblioteksledningen står fast vid sitt beslut och menar att just enhetlig klädsel är viktig för att besökarna ska se vilka som jobbar här. Thomas tycker ju inte att de anställda har fått vara med i dialogen kring att införa det här. Ja, när det gäller personalfrågor kommer jag inte att kommentera det. Men har de anställda fått vara med i dialogen kring att ta fram det? Vi har tagit upp frågan i samverkansgruppen, men beslutet är ledningsgruppen. Enligt Staffan Ingmansson, som är universitetslektor med inriktning på arbetsrätt, så kan arbetsgivaren ha rätt att säga upp en person som vägrar sätta på sig arbetskläder. Utgångspunkten är att det är arbetsgivaren som bestämmer i de här frågorna. Men däremot så är det här en naturlig förhandlingsfråga. Nu kan jag inte uttala mig om det har förhandlats om frågan i det här fallet. Men det känns ju naturligt att man har en dialog både med de anställda och den fackliga motparten. Det här är inte prövat. Det finns ingen praxis direkt från arbetsdomstolen som rör det här. Jag är ju optimisten då. Jag hoppas ju alltid att förnuftet kommer att segra till sist även den här gången.